Något som är liksom grundläggande för den kristna tron är att Gud kan ge de döda liv. Det specifika undret är som en grund för vår tro och lära. I första Korinthierbrevet 15 så skriver Paulus att om det nu är så att de döda inte uppstår, som vissa menar, då har ju inte Kristus uppstått. Om inte Kristus har uppstått, då är vi kvar i våra synder. Och då är vår predikan tom och vår tro meningslös. Då har alla de som har insomnat i Kristus gått förlorade. Men nu är det inte så. Nu har Kristus uppstått som den första av de insomnade. Paulus visste att Jesus har uppstått. För han hade mött Jesus, han hade sett de stora under som han gör. Och han visste att han inte var den enda som skulle uppstå från de döda. Han var den första av väldigt, väldigt många. För Gud är full förmögen att ge dem döda liv. För honom så är ingenting omöjligt. Han har makten över död och liv. Och han kan göra det fullkomligt omöjligt. Jag läste i en bok som heter Surprised by the Voice of God av Jack Deer, som säkert flera av er känner till. Fått låna den Helena. Om ni undrar varför den ser ut som den har blivit brutalt attackerad av en galen hundvalp, så är det för att den har blivit just det. Den är väldigt söndersliten. Men där skriver Jack Deer i slutet av sin bok om ett under som har varit helt överväldigande för honom. Det var när en pojke, en 6-årig pojke i Demokratiska republiken Kongo uppväcktes från de döda. Det som hände var följande, att en man som heter Mulamba Manikai kom hem till sitt hus i Lumbee Street i Kinshasa den 11 juni 1985 och fann att hans son Katsini låg förlamad på golvet. Så Mulamba och hans bror Kwamba tog honom till en mottagning vid Mulambas jobb. Där Katsini fick diagnosen cerebral malaria, som är en av de värsta malariaformerna som sätter sig i hjärnan och som är livshotande. Som kan ge betydande hjärnskador. Och de uppmanades att ta honom till Mikondo-kliniken i Kinshasa. Vilket de gjorde nästa morgon, onsdag den 12 juni 85. Men innan de hann dit, klockan 4, så fick Katsini ett krampanfall och slutade andas. När de kom väl till kliniken så försökte man återuppliva honom, men man lyckades inte. Han andades inte, hjärtat hade slutat slå, han började bli blek. Så läkaren sa, det finns ingenting som jag kan göra för honom. Ta honom till sjukhuset Mama Gemo och be att få en dödsattest. Så de gjorde det den morgonen, de kom till Mama Gemo och där undersöktes Katsini en gång till och förklarades vara död. Och en dödsattest utfärdad och undertecknad av Iwamba Embu gavs till dem. Och Kwamba stannade kvar på sjukhuset. Mulamba gick ut på Kinshasas gator för att låna pengar till begravningen. Det var pengar som han inte hade. Och han var helt förkrossad. Och han bad till Gud, snälla Gud, uppväck min son från de döda. Och när han gick där och bad så upplevde han att Gud sa till honom, varför gråter du? Min tjänare är här i staden. Gå till honom. Och då kom Mulamba på att en evangelist som heter Mahesh Shabda var i Kinshasa just då och hade ett möte
på Kassabobotorget gick en klass. Så han tog sig dit och lyssnade på när Mahesh avslutade sin predikan. Och klockan var då 12, mitt på dagen, när predikan var slut. När Mahesh plötsligt upplever att han får ett profetiskt ord från Herren. Så han säger, jag tror att Gud säger att det finns en man här vars son dog i morse. Kan du vara vänlig att komma fram, för Gud vill göra något underbart för dig. Molan bara rusar fram och skriker, det är jag! Det är jag! Så han går upp på plattformen och Mahesh ber tillsammans med honom för att Kashini ska uppväckas från något där. Och samtidigt, klockan 12 den 12 juni 85, så vaknar Kashini upp på sjukhuset och ber om mat och frågar vad hans pappa är. Och det blir stor, väldigt stor uppståndelse på det här sjukhuset. Läkarna kan inte förstå vad som händer. Sjuksköterskan är chockade. Det var några som stod och tvättkropp när han vaknade upp. Så tre kvart senare, kvart ett, så kommer Mulamba tillbaka till sjukhuset och omfamnar sin son. Och Kwamba sitter där och ser hela det här händelseförloppet. Och till skillnad från sin bror så var inte han kristen, men efter det här så lämnade han sitt liv till Jesus. Så som sagt, det här har Jack Deere skrivit om. Mahesh Avdar själv har gjort en film som heter The Resurrection of Kashini, när han intervjuar människor och liksom går igenom händelseförloppet. Och Jack Deere skriver att han har sett dödsattesten. Det finns en möjlighet, alltså det har hänt många gånger förut att människor har fel diagnostiserats. Man tror att de är döda, men i själva verket är de skendöda. Och har hamnat i ett tillstånd som är väldigt likt döda, men inte riktigt. Den möjligheten finns även här, även hur mycket liksom man tycker att läkare borde kunna kolla upp sånt. Däremot kan inte det förklara hur Mahesh visste att det fanns en man vars son hade dött samma morgon. Än mindre kan det förklara hur Kashini kunde vakna upp samtidigt som man bad att han skulle uppväckas från de döda. Och inte heller kan det förklara hur han kunde bli frisk så snabbt från cerebral malaria utan behandling. Ja, så jag tror att det är ett genuint fall av en person som uppväcks från de döda av Jesus. Det finns ju flera sådana här berättelser i Bibeln. Jesus uppväckte minst tre personer från de döda. Man kan fråga sig varför då Paulus skriver att Jesus var den första som uppstod. Alltså att han är den första av många som kommer upp från de döda. Svaret ligger i att Bibeln gör en skillnad mellan att uppväckas och att uppstå. När till exempel Lazarus i Bibeln blev uppväckt från de döda av Jesus, så var det för att några år senare dö igen. Medan Jesus uppstod för att aldrig mer dö. Han uppstod till ett evigt liv. Och det eviga livet vill han ge var och en av oss. Vi kan slå upp Johannes kapitel 6. Det är som har Bibeln. Det står det i vers 39. Och det är Jesus som säger det här. Detta är hans vilja som har sänt mig. Att jag inte ska förlora någon enda av alla de som han har gett mig. Utan att jag ska låta dem uppstå på den yttersta dagen. Fadern har gett massvis med människor till Jesus. Hans vilja är att inte en enda av dem ska gå förlorade. Att var och en ska uppstå på den sista dagen till evigt liv. Han fortsätter så här. Detta är min faders vilja, att var och en som ser sonen och tror på honom
ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. De som fadern ger till sonen, det är de som ser honom och som tror på honom. Varför begränsar sig Gud till de som ser och tror på sonen? Varför delar han inte ut evigt liv åt alla? Svaret är att det bibliska ordet för tro är inte bara att man antar en livsåskådning, utan det innebär att man fäster tilltro till någon, att man tillhör någon, att man visar ultimat lojalitet till någon. Så att tro på Jesus, det är att underordna sig honom, det är att bekänna honom som sin Herre. Och det eviga livet, det kommer vara i full intimitet med Gud och med Jesus. Det kommer vara ett rike där han härskar. Där alla människor prisar honom dag och natt. Det innebär en full lojalitet till Gud. Om man då inte bekänner att Jesus är Herre, om man inte vill underordna sig honom som sin mästare och sin kung, så tackar man nej till det eviga livet. För det är det som det innebär att vara i full intimitet med Jesus. För han är nyckeln till det eviga livet. Lite senare i samma kapitel, vers 51, så säger Jesus: jag är det bröd som ger liv, det bröd som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Och brödet jag ger är min kropp för att världen ska leva. Bröd i betydelsen mat är grunden till allt liv och nödvändigt för liv. Men vi kan bara få näringen från brödet om vi gör sönder det. Om vi bryter det. När Jesus säger att hans kropp är livets bröd, så uttrycker att för att vi ska få evigt liv så måste han dö. Han måste gå sönder för vår skull. Det är den kristna trons kärna. Anledningen till att vi går omkring med avrättningsredskap runt halsen, det är på grund av att det eviga livet kom genom Jesu död. Han dog för vår skull. Det var vår död som han dog. Och hur går det till? Det är där synden kommer in i bilden. Synd är att gå emot Guds vilja. Ett liv som är rättfärdigt och heligt, helt enligt hur Gud har tänkt. Det är ett liv när man älskar Gud av hela sitt hjärta, av hela sin själ, av hela sin kraft, av hela sin förstånd. När man älskar sin medmänniska som sig själv. Om man inte gör det så syndar man. Då går man emot det liv som Gud vill att vi ska leva. Och Bibeln säger två saker gällande vilka som är syndare. För det första att alla är det, för det andra att förutom Jesus. Att alla människor har syndat och gått miste om härligheten med Gud. Men Jesus, som själv var Gud, var syndfri. Han levde i full enlighet med faderns vilja. Han gick omkring och spred en revolution av kärlek och barmhärtighet och frid och fred. Eftersom han hade sån enhet med fadern, så gjorde fadern stora mirakel genom honom. Han betjänade alla människor, han predikade rättfärdighet för de fattiga. Han gjorde bara gott. Välsignade sina fiender, hjälpte människor. Därmed, eftersom Jesus var syndfri, så var han den enda människa som inte förtjänat dö. Och syndens lön är döden, enligt Romarbrevet 6:23. Gud är evigt liv. Han är livets ursprung och mål. När vi vänder oss bort från honom så kan vi inte överleva. Utan honom finns ingen liv. Jesus tjänade evigt liv och ändå dog han.
Men det var inte för hans egna synder som han dog. Han hade ingen. Men han dog för våra synder. I Jesaja kapitel 53 vers 5 så står det: han var genomborrad för våra överträdelsers skull och slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid, och genom hans sår är vi helade. Så Jesus tog vårt straff på sig och våra plågor, våra missgärningar. Genom hans sår är vi helade. Det bröd som han ger för att världen ska få liv, det är hans kropp. Och genom att Jesus dog den död som han inte förtjänar, så får vi det eviga liv som vi inte förtjänar. Han dog i vårt ställe för att vi ska uppstå med honom. Vi kan slå upp Romarbrevet 5. Vers 6 och framåt. Medan vi ännu var svaga dog Kristus i ogudaktiga ställen när tiden var inne. Alltså det var syndarna, de ogudaktiga, de svaga som Jesus dog. Knappast vill någon dö för en hederlig människa. Kanske vågar någon gå i döden för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Han dog för alla oavsett hur onda gärningar vi har begått. Oavsett hur långt ifrån Gud vi har varit. Så älskar Gud oss så mycket att han lät Jesus dö för alla. För att vi skulle kunna få evigt liv trots våra onda gärningar och vår synd. När vi nu står som rättfärdiga genom hans blod, hur mycket säkrare ska vi då inte genom honom bli frälsta från vredesdomen? För om vi medan vi var Guds fiender blev försonade med Gud genom hans sons död, hur mycket säkrare ska vi då inte bli frälsta genom hans liv när vi nu är försonade? Så vi var som synder Guds fiender, inte i den meningen att Gud hatade oss, utan i den meningen att vi har vänt oss bort från Gud. Han älskar oss som sagt så mycket att Jesus dog för oss. Vi hade vänt oss bort från Gud och vi hade brytit av den relation med Gud som vi är skapade till. Men genom Jesu död på korset så har vi blivit försonade med Gud. Och relationerna återupprättas. Det är därför som Jesu död på korset kallas för försoning. Och när vi nu har blivit försonade, när vi nu står rättfärdiga och heliga inför Gud, så har vi all potential att genom att Jesus lever och hjälper oss och verkar med oss, gör under bland oss, för oss till slutmålet. Han hjälper oss så att vi inte förlorar tron utan håller fast vid honom. Och i den helige andes kraft betjänar människor, överflödar i goda gärningar, lever ett fromt och gudfruktigt liv, så att vi när vi uppstår på den yttersta dagen kan gå in i himlens portar. Det som krävs för att ta emot det eviga livet, det är inte goda gärningar. Det enda som krävs är, enligt Romarbrevet kapitel 10 vers 9, att vi bekänner att Jesus är Herre med vår mun. Och vi tror i vårt hjärta att Gud har uppväckt honom från de döda. Det betyder inte att goda gärningar är irrelevanta. Det är väldigt viktigt i ett kristet liv att vi är goda mot varandra. Men för att bli frälsta så krävs endast tro. Oavsett hur mycket ont vi har gjort så kan vi alltid komma tillbaka till Gud. Och att se människor ta det steget och bekänna Jesus som Herre och fästa sin tillit till honom, han som har uppfört honom där. Det är helt fantastiskt. När jag var ute med Pankarkyrka på Peace and Love, då sista dagen, då kom två killar, den ena Christian och Thomas. Thomas berättade jag förut.
och de sken som solar och sa gläder med oss, det är en tjej som har blivit frälst. Thomas berättade för mig, hon hade kommit fram till honom, hon hade fått bön och hon hade bett henne, hon hade liksom känt Guds närvaro och var överlycklig. Thomas började berätta för henne hur Gud har förvandlat hans liv. Han bara började vittna för henne om hur fantastisk Jesus är. Inom en minut så började hon gråta. Hon grät och grät och grät. Och han fortsatte vittna för henne, han predikade evangeliet för henne, han predikade om evigt liv. Han berättade bland annat om när Pia blev delad från Stadtryggsmän. Sen kom Christian och så började samtala med henne och plötsligt stod han där och profeterade för henne. Om mycket Jesus älskar henne. Och hon bara grät i kanske 40 minuter och så här. Och jag tror att det var. Till slut frågade hon, vill du ta emot Jesus? Vill du bli frälst? Och sa hon, ja det vill jag. Samma kväll så var det en tjej som heter Rebecca som fick hon började samtala med en annan tjej där. Och den här tjejen hade många frågor. Hon kände samtidigt att det var något här, att Gud var på riktigt. De samtalade hela kvällen om allt möjligt. Och när Rebecca beskrev det sen så sa hon att det var liksom som att när tjejen insåg att Gud liksom har kallat på henne hela sitt liv. Haft många kristna vänner som uppenbarat mer och mer för henne eller mer så här. Och till slut så sa hon, även hon, hon vill ta emot Jesus. Vilket hon gjorde där då. Hon och Rebecca haft mycket god kontakt. Så några dagar senare så smsade jag, nu vet jag verkligen att Gud finns. Nu vet jag verkligen att Jesus är på riktigt. Förhoppningsvis kommer hon att flytta hit till Uppsala. Då kanske vi får träffa. Sen som jag berättade förut, i Visby så var det en tjej som gick på krycke. Hon hade slitit av en sena i foten. Hon hade väldigt smärta. Kunde inte stödja sig på den alls. Och när Bangkoks kyrketeamet där såg henne så sa hon, ja men det kan vi be för. Så det var en kille som hette Joel som bad för henne. Och smärtan försvann helt och hållet. Hon la ifrån sig kryckorna. Hon började hoppa rejält och insåg att foten var helt bra. Så hon och hennes kompis kom tillbaka till Pankakyrkan hela veckan. Varje dag som de var ute. De var med där och var med när de bad för människor. Och sista dagen så var det en annan kille som hette Joel. Och frågade han, vill ni inte lämna ert liv till Jesus? Bli frälsa? Ja, men hur gör man det då? Så berättade han lite kort om frälsningsbönen. Man ber att Jesus ska få på en synder på sig på korset så att man får evigt liv. När han beskrev det där så tyckte man att det lät ju som när man gifte sig ungefär. Så jag lämnar över mitt liv till dig Jesus. Så ja, jo, det stämmer ju. Så då sa Joel liksom, ja, dagen i Gud som frälsare, frälsare i nöd och lust. Och de sa ja. Och sen som sagt, det var många andra som vi mötte också. Det var kristna som fick en mer brinnande tro. Det var
människor som blev väldigt nyfikna, och det var många som fick möta Guds kraft, som var sjuka men blev friska och kom närmare Gud. Och att se en människa ta emot Jesus och få evigt liv, det är absolut största som finns. Det är helt underbart. För att det finns ingenting här på jorden som kan mäta upp till eviga livet. Det finns ingenting. Det är eviga livet som driver oss att betjäna Gud här på jorden och sprida det vidare till andra människor. Vi måste sprida det här vidare. Vi vet att det är sant. Vi vet att Gud gör tecken för att bekräfta sitt ord, precis som det är. När vi sprider vidare budskapet om det eviga livet i den helige Andes kraft och i kärlek och goda gärningar, så kommer vi få se väckelse och flytta fram. Amen. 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 Ska vi ta och be? Mm. Halleluja.